200 deltagare med det här seminariet, så att det är ett stort tryck på vätgas, vätgasfrågor. Nästan varje dag när ni slår upp vilken nästan webbsida som helst inom området så ser ni nya fantastiska spännande projekt. Och vi är väldigt glada här idag att vi har med talare från många av de faktiskt mest spännande och mest intressanta projekten som sker i Sverige. Och vi ligger väl framme inom det här området. Det vi ser också är att just systemperspektivet, då hör ni på projektet och panelen, och Jakob ska beskriva lite mer om det alldeles strax, så håller vi oss inte så specifikt till just projekten idag. Vi kommer få höra mycket om dem och de kommer vara spännande. Men varje inflygning, varje presentation kommer sätta in det i sitt sammanhang, i samhällsperspektivet. Och det är det som är fokus för både det här projektet och dagens webbinarium. Vi har en talarlista som är omfattande. Vi kommer att hålla ett högt tempo idag. Vi kommer att visa talarlistan där. Frågor ställer ni i chatten och vi kommer att svara på en del frågor. I och med att vi är över 200 deltagare så kommer vi inte kunna svara på alla frågor här. Vi tycker väldigt mycket om interaktionen. Så att vi kommer att fånga upp frågor i projektet och till kommande seminarier. Så fråga på, vi är väldigt förtjusta i den interaktionen. Det vi ser också är olika perspektiv på vätgassamhället. Och idag har vi strukturerat det här i tre stycken delar. Så att vi kommer börja med Jakob som pratar om regleringar som pådrivar vad regleringar kan ha för effekt för att påskynda utvecklingen av vätgas. Sen kommer jag hålla en del som handlar om marknadssamverkan. Vad gör den privata sidan? Vad gör den offentliga sidan? Det finns mängder av sätt som detta kan samverka på. Och den tredje sidan kom Pontus prata om. Och det är teknikutveckling. Vad är spelreglerna där? Vad är det för teknik egentligen som driver framväxten av ett vätgassamhälle? Så vi ser fram emot en väldigt spännande dag. Man kan ju tänka sig till exempel, som vi kommer få se exempel på här idag, att vi har en Volvo-bil. Kommer den framöver produceras av fossilfritt stål från Hybrid? Kommer den tankas i en vätgastankstation direkt kopplad till ett vindkraftverk, där det som kommer ut vindkraftverket inte el, utan det kommer ut vätgas direkt ur vindkraftverket? Och när den här tankstationen kanske inte servar bilar som ska tankas med vätgas, kommer den då koppla upp sig mot kraftnätet och Svenska kraftnäts balanstjänster för att stärka elnätet när det är hårt belastat med frekvenstjänster till exempel? Hela den här integrationen, det är liksom det som är så spännande och det vi kommer fokusera på här idag. Så att med de orden så tänkte jag lämna över till Jakob som börjar med att först presentera kort om det här spännande projektet med familjen Kamprads stiftelse. Och sen dyker vi direkt in på regleringar som pådrivare. Varsågod. Tack så hemskt mycket, Roland. Jag är jätteglad att kunna vara här på den här morgonen. Och snabbt så tänkte jag, precis som Roland var inne på, bara beskriva vad det här forskningsprojektet går ut på. Och det handlar väldigt mycket om just de här systemkonsekvenserna som kan ske av stora vätgassatsningar. Och vad man kan säga det är väl att mycket av de här satsningarna är nu på liksom planerings- och demostadiet. Men fullt utbyggt så kommer det här få en mycket stor påverkan på vårt energisystem och vår infrastruktur. Och det är det som vårt projekt egentligen utgår ifrån. Och det leds då professor Ove Tang, som Roland sa. Och just den här frågan som också kommer, som vi ser då, det är att det kommer få en stor påverkan på olika typer av marknader. Så det är inte bara när vi gör stora investeringar inom stål så påverkar det stålmarknaden, men det kan också få påverkan på bränsle- och transportmarknader. Och det kommer definitivt att få stor påverkan på elmarknaden. Och det är väldigt viktigt, som vi ser det, att kunna förstå hur de här kommer påverka varandra. Och det är viktigt att förstå det och att även kunna planera för det. Och med det sagt så tänkte jag gå över till den första punkten egentligen i vår agenda, och vilket handlar om då stöd och regleringar. Och vad jag skulle vilja säga då, det är egentligen, om vi går tillbaka
lång tid i tiden så kan vi säga att vi byggde vår infrastruktur i Sverige mycket baserat på innovationer med privat och offentlig samverkan. Statliga organisationer drev på privata organisationer och mycket av den här typen av innovation skedde tillsammans egentligen. Och det innebar också att staten axlade i termer av företag och organisationer, statligt ägda företag och organisationer, en stor del av risken. Och det skapade också väldigt stora värden, både för företag och man byggde företag och man skapade innovationer. Nu står vi inför den här stora omställningen och vi står inför väldigt stora innovationer i nya tekniska lösningar. Och mycket av det här som tidigare kanske drevs av statliga organisationer och den här typen av upphandling ska nu istället drivas väldigt mycket av business case och nya affärsmodeller. Och så att spelplanen är lite annorlunda än när vi byggde infrastruktur tidigare. Och det innebär också att, som vi ser det, att regleringar, stödsystem, stora forskningsinitiativ både från staten och EU och från privata organisationer får en allt större betydelse. Jag är mycket glad att kunna introducera Fredrik Lundström som är programansvarig för Energimyndigheten och Björn Aronsson som driver och är verksamhetsledare för Vätgas Sverige att prata lite och resonera om de här frågorna. Och först tänkte jag lämna över till Fredrik. Varsågod. Tack Jakob och tack Pontus och Roland för introduktionen. Jag hoppas att ni kan höra mig bra. Jag sitter här vid ett köksbord i Eskilstuna. Jättekul att få koppla upp tillsammans med alla er. Precis som du sa Jakob så jobbar jag ju med forskning och innovationsfrågor på Energimyndigheten. Och jag har främst jobbat med fokus kring elsystemet som ju är en av centrala områden där just vätgasfrågan kommer in. Jätteintressant projekt ni har. Jag är ju egentligen främst här för att lyssna och lära mig av alla andra talare, men jag ska försöka dela lite från mina perspektiv och vad jag ser. Jag hoppas att det kan bidra till någonting och framförallt kopplingen kring vilken roll det som du var inne lite på Jakob, staten kan spela och politiken kan spela och kanske fundera lite över om man zoomar ut lite de stora frågorna. Nu ska jag försöka med det första svåra testet här och se om ni kan se min bild. Har ni fått upp min bild? Jakob, du kan väl nicka eller yes, säga om du ser. Ja, men det är strålande. Jag passar på att göra lite reklam för vårt forskningsprogram, ett av våra forskningsprogram, Samspel, som fokuserar på elnätet. Där vi har en del vätgasprojekt, fler och fler, precis som du nämnde och som jag tror flera av er upplever, vätgas i olika former, i olika perspektiv har ju blivit en hetare och hetare fråga. Jag har jobbat på Energimyndigheten i drygt 10 år. I vissa delar så påminner det lite om smarta nät-hypen som var kring 2010. Vi brukar säga att peak smarta nät var någonstans kring 2012. Men sen finns det några saker såklart som skiljer sig ganska mycket. Jag tror att smarta nät var ju väldigt drivet i stort av ett möjlighetsperspektiv och man såg att här kommer det ske en förändring, tekniken förändras, vi kan göra mycket nytt. Den delen finns också i hela energisystemets utveckling nu och inte minst kring vätgasen, men det finns också en mycket tydligare komponent kring behov och jag ska komma tillbaka till det som jag tror har betydelse för hur vi kan se på utvecklingen. Och för att försöka strukturera det här så försökte jag, när jag funderade lite kring det här seminariet, jag kollade på de andra talarna så tänkte jag, om jag ska lista tre saker, brukar ju vara bra nummer ibland, men om jag ska försöka ta tre huvuddrivkrafter som jag tror påverkar just regleringsarbetet, och då hamnar vi främst i policy. Jag tror att jag vågar nog inte ens gå så långt och säga hur regleringen kommer utformas, men det vi kan förvänta oss är ju att det finns en stark och en växande policydiskussion. Och den kanske mest tongivande aspekten är klimatomställningen. Där kan man ju se utifrån olika scenarion, men ett scenario jag tycker är intressant är att tänka sig att om vi når de målen som man har satt upp men inte har konkretiserat kopplat till Parisavtalet, då har vi ungefär
lite drygt 20 år på oss i Europa att gå mot nära noll utsläpp av koldioxid netto. Och den ännu svårare horisonten är, det är ju att redan 2030 så ska vi typ ha halverat utsläppen, gärna mer. Och när den, om vi faktiskt lyckas med det, så kommer det behöva hända så enormt mycket fram till 2030. Det betyder att också policyutvecklingen kommer vara exponentiell. Så vi kommer se ständigt skärpta krav och kolet kommer vara i centrum. Och här tror jag vi ser ett av de fragmenten som jag skulle säga skiljer sig mot det som vi kanske upplevde kring smarta nät 2011. Utan att göra den jämförelsen för stor. Men det är ju att i industrin nu till exempel så ser man redan tydligt den här risken. Man är tvungen att titta på, okej, vi har långa omställningsaspekter. Hur ska vi investera för att kunna vara relevanta i en sån framtid där vi inte kan släppa ut fossilt kol i atmosfären netto. Och där kommer ju det in som ett behov, och vätgasen är ju då en viktig del i den värdekedjan och i de, vad heter det, lösningar som finns för att kunna ersätta fossila bränslen. Sen har vi den andra stora frågan som är mer kanske teknikdriven. Vi har fått den här snabba utvecklingen av förnybar energi, där framförallt vind och solkraft har blivit enormt mycket billigare och fortsätter bli billigare. Vi ser med lite eftersläpning samma effekt på lagerområdet. Här har vi många olika lagertekniker, men det är ju framförallt batterier som är aktuellt, kanske på den kommersiella basen, kommer in från mobiltelefonsidan, in på fordonssidan och in mot näten. Men de har sina begränsningar, sina förutsättningar, och här kommer in alla andra möjliga lösningar. Allt från geotermiska lager där man har värme, kyla lager, men också att lagra i form av bränslen eller vätgas och så vidare. Och det är ett behov som helt enkelt kommer för att kunna göra de här stora investeringarna i sol och vind. När man passerar vissa tröskelvärden så är det svårt att få någon lönsamhet. Och det här vet jag, ni har tittat mycket på, Jakob, er forskning och så, men att ska du räkna hem en investering så måste du kunna räkna med att få något betalt för den. Och vi är inte riktigt där, vi börjar se det, men vi kommer i fler och fler länder passera de trösklarna. Och det tror jag tydligt kommer driva investeringarna i mer i den typen av lager och den typen av system som kan räkna hem priset bättre. Och det här kommer påverka policyutvecklingen. Jag kollar på min klocka här så jag inte drar över min tid. Den tredje delen, den har jag kallat för sektorsintegration och digitalisering. Och det är ju egentligen också en teknikutveckling. Men, och det är flera komponenter som väger in här. Men digitaliseringen i sig och den transformation, den digitala transformation som ju sker i hela samhället. Bara vårat webbinariet som vi är tillsammans på här och nu är ju ett sånt exempel som har skyndats på av en annan kris, pandemin. Men det vi ser är att vi kommer få fler och fler sektorer som integreras, och vätgasen som en del i en värdekedja blir ju jätteintressant att titta på här. Men här möts ju då också olika regleringar. Hur reglerar man elsystemet? Vad är det för lagar och regler som gäller där? Hur reglerar man gasinfrastruktur? Hur reglerar man transportsektorn? Bränslemarknaden? De här möts, och här uppstår en massa frågor som vi inte vet svaret på, men det leder till att många beslutsfattare får lov att arbeta fort. Och det kommer sättas press på dem. Så, om jag ska sammanfatta det med ungefär samma, om jag gör några spaningar ifrån det, så tror jag att vi har bara sett början på klimatfrågans press på regelarbetet. Och vi kommer gå mer mot ett fokus på kolatomens roll i de processerna, hur vi utnyttjar resurser utan att släppa ut fossilt kol. Den europeiska regelutvecklingen blir jätteviktig eftersom vi är en del av den europeiska gemenskapen, men också för att vi har förutsättningar för att bidra i den europeiska omställningen. Så man kommer efterfrågas lösningar som kan vara fördelaktiga i Sverige, även från ett europeiskt perspektiv. Den storskaliga utbyggnaden av vind och sol också, därför att det har ett lagerbehovet, och den påverkar också policyutvecklingen, därför att man ser allt ifrån kapacitetsfrågor lokalt, och kanske att olika infrastrukturer går i otakt, men också att man kommer se att regleringen ser olika ut för olika delar av infrastrukturen, och här behöver det harmoniseras. Och
om vi tar den sista när det gäller sektorsintegrationen, så får vi samma effekt där, att de teknikskiftena kommer också utmana både affärsmodellerna men också marknadsregleringarna. Så utan att ge er egentligen ett enda konkret exempel på en reglering, så är det här övergripande delar som jag tror man ska hålla koll på ur ett policyperspektiv. Och det gör skillnad mot peak smarta nät 2011, där vi nu kan se en mognad i det området om man pratar om hur det framtida elsystemet ska se ut. Och nu kommer behoven tydligare. Visst fanns det behov där 2011, men behoven som finns nu kopplat framförallt klimatfrågan och där vätgasen har en nyckelroll potentiellt, de är väldigt stora och vi har väldigt kort om tid. Så det ger en väldigt intressant dynamik. Tack. Jag stannar där. Jag tror att jag har konsumerat min tid också. Så att... ja. Mm. Tack så hemskt mycket, Fredrik. Vi fick in en väldigt bra fråga här som handlar om din syn på vad du tror om vem kan förväntas att ta ledartröjan vad gäller de här policy- och regleringsfrågorna. Tror du det är EU eller är det enskilda nationer som kommer driva fram de här sakerna? Vad är din syn på det? Jättebra fråga. EU har ju delvis redan tagit en del av ledartröjan, skulle jag säga. Sen får man se hur det fortsätter, men kanske mycket för att man ser när man jobbar med de europeiska strategierna att oj, vi måste bygga ut enormt mycket förnybar el för att kunna ersätta alla dessa fossilfria bränslen. Och det behöver inte bara vara förnybar el, ska jag säga. Det kan vara fossilfri el från kärnkraft också. Men där finns det ju ett tryck och då blir ju till exempel arbetet kring en vätgasstrategi och sånt drivande, för man ser den helheten. Det tror jag kommer fortsätta, men sen kommer enskilda länder, fast med olika ingångspunkter. Jag tror att det är tydligt som man ser i Sverige nu, och det är kanske klassiskt, nu är jag fortfarande för ung för att ha den erfarenheten, men vi har ju en tradition av starka industrier som har ett stort inflytande på samhällsutvecklingen. Och nu gör de stora skiften och omställningar. Det sätter en press på vår politik för att det finns ett behov. Så där tror jag det finns förutsättningar för att mata den här andra sidan med möjligheter, och där många har jobbat redan. Så jag tror att både enskilda länder och EU kommer vilja ta, fast inom olika perspektiv. Jättetack Fredrik. Och med det så måste vi lämna över nu kanske till Björn. Tack så mycket. Vätgas Sverige. Tack så hemskt mycket, Fredrik. Okay. Hallå Björn. Hallå där. Då ska vi se om ni ser mina bilder här. Ja. Tack för att jag blev inbjuden till det här, och det här passar väldigt bra. Jag ser en röd tråd i min presentation från det Fredrik har berättat om. Och jag kommer förstärka några områden. Vi hoppar vidare direkt här, ska vi se. Vätgas Sverige, vi är en organisation som koordinerar då vätgassatsningar, ska man säga, företag och organisationer som då satsar på vätgasapplikationer. Och vi har näringsliv, akademi och det offentliga med i vår medlemsflotta här. En stark stigande, det är många sektorer som kommer in nu, så att vi ser en stark tillväxt på energisidan och inom byggnader. Vi har varit igång i 15 år och det är ju fantastiskt att se den utvecklingen som har skett nu, framförallt under det senaste året. Det pratades tidigare här om öar. Vi går från öar till system. Här ser ni vätgassamhällets delar, eller egentligen är det hållbara samhällets byggnation vi håller på med, där vätgas är en pusselbit. Och det är en pusselbit som faktiskt bygger ihop gas- och elsektorn och kan ju vara en brygglösning mellan olika smarta energilösningar. Så ni ser här då ett antal områden. Vi har den förnybara energin som ska in i systemet, som är oftast intermittent. Vätgasproduktionen kan hjälpa till att balansera nätet.
vi får äntligen en möjlighet att lagra stora mängder energi över mycket lång tid. Och vi kan jobba ihop elsystem, fjärrvärmenät och gasnät. Det är industrin som är den stora brukaren av vätgas, har varit så och kommer att vara den som behöver en stor mängd av den gröna vätgasen. Men vi har även jordbruket som då förbrukar ganska stor mängd till kvävegödsel eller konstgödsel. Och där går en stor del av vätgasproduktionen idag till ammoniak. Vi ser på fastighetssidan att man vill använda vätgas för att lagra energi, för att kunna lagra sommarens soltimmar till vintern. Och på transportsidan så pratar vi inte idag bara längre om personbilar och gaffeltruckar som är färdigutvecklade, utan det blir mer fokus på tyngre fordon. Det är tåg, det är lastbilar, det är bussar, båt och flyg. Så vi har med i princip hela samhället här. Och det är det som är det fantastiska, men det är det som också tar lite tid att se hur nya värdekedjor byggs och hur nya affärsmodeller växer fram. Under förra året så skedde en del saker. Den 8 juli var ett magiskt datum. Då fick vi höra om EUs integrerade energistrategi som innehåller vätgas. Och då kom också samma dag en unik vätgasstrategi. Det är omkring 470 miljarder euro som man pratar om som ska satsas på området fram till 2030. Det är enorma belopp. Nu pågår ett arbete för att se hur de här pengarna ska kanaliseras ut i olika EU-kanaler. I Sverige drogs det igång under hösten ett arbete inom Fossilfritt Sverige. Och den 21 januari så lämnade Svante och kollegor över en rapport, en vätgasstrategi då till två ministrar. Och på det mötet så hade ministrarna förberett sig och gav ju då ett uppdrag till Energimyndigheten att ta fram den nationella officiella vätgasstrategin. Och det arbetet ska vara klart då den 31 juli i år. Så nu börjar Sverige också komma med då bland den skaran som redan har vätgasstrategin. Det nämndes tidigare att det är demofas. Ja, Sverige må vara på demofas, men ett antal länder inom EU är faktiskt i implementationsfas av tekniken. Det som är intressant för vätgas är att den är så mångfacetterad. Det är alltså en insatsråvara i vissa processindustrier. Det är ett bränsle i transportsektorn och det är en energibärare som hjälper energisystemet att då lagra. Vi kan alltså låsa in en billig kilowattimme till ett senare användare. Få ett bättre värde för det. Det är många sektorer som jag visade på den systembilden här. Och vi ser då att i dagens energimix så har man ungefär 2% av vätgas, men det ska öka då till 14 eller till och med över 20% enligt vissa analyser. EU:s strategi är uppdelad i produktion, distribution och användning. Och målsättningen på produktionssidan är mycket tydlig. Europa ligger före vad det gäller elektrolysteknik. Och det är en ställning man vill behålla, alltså före omvärlden. Och det är därför man har satt upp produktionsmål då på 6 gigawatt till 2024, 40 gigawatt till 2030. Och det här är enorma steg alltså när man för bara några år sedan låg nere på en 2-4 megawatt. Så skalar man upp nu då till 100 megawatt i en utlysning som är ute just nu inom EU. Och man räknar då att efter 2030 så ska man ha en väl fungerande marknad. Redan 2024 så finns det alltså vissa lokala vätgasnätverk inom EU som kommer att vara fullt fungerande. Man pratar om hydrogen valleys som ett begrepp inom EU. Och i Sverige kallar vi dem för vätgaskluster. Och de såg vi adresserade då i Fossilfritt Sveriges strategi här i januari. Och det är fyra områden då, framförallt med tung industri, som utpekas som de klustren. Det kommer givetvis att uppstå ett antal fler kluster med kanske en annan inriktning än i dessa. Jag delar Fredriks syn på området att med policies så kommer det att bli mycket stark drivning. Alltihop ligger under Green Deal
Och inom Green Deal-paketet som matas ut nu så ligger ett antal direktiv som kommer att uppdateras. Och ett som är nämnt här i texten är ju det så kallade AFID eller DAFI, alternativet för alternativa drivmedel, som redan 2014 beslutades men inte har fått någon större kraft. Det kommer nu under sommaren i ett förslag och vi förväntar oss att det kommer att vara mycket tydligare för alla alternativa drivmedel. Men mycket tydligare då i kravbild vad det gäller vätgasimplementation. Så att det här är ett mycket spännande år. Det är många direktiv som kommer att styra upp oss. Och vi ser också när vi läser vätgasstrategin från EU att om vi inte når de klimatmål som vi har satt upp nu så är man inte främmande för att vidta ännu tuffare åtgärder. Och då blir det ännu starkare regleringar och kanske till och med lagkrav inom vissa områden. Tiden hinner på. Jag tänkte bara visa här lite snabbt att inom transportsektorn 2050 så säger den här grupperingen Hydrogen Council, som består av ett antal stora globala företag, mellan 25-30% av alla transportslag kommer att köra på vätgas. På fordonssidan, vi kommer att höra från Volvo lite senare här, så jag ska inte gå för djupt in i det, men på personbilsidan finns ett antal aktörer. Distributionsbilar kommer allt mer. Bussar, 1000 bussar ska ut på europeiska vägar nu, vilket har halverat priset på dem. Och vi har lastbilar där vi har en aktör då, Hyundai, som redan serieproducerar till Schweiz och Nya Zeeland. Och Anders kommer säkert att berätta om det mycket spännande samarbetet mellan Daimler och Volvo senare. Vätgas Sverige projektleder just nu ett infrastrukturprojekt finansierat av SEF, där det ska byggas 8 tankstationer inom triangeln Oslo, Stockholm, Köpenhamn. Pågår i 2 år till. Och jag hoppar snabbt över till ett frukostprogram i England där Boris Johnson berättade om sin 10-punktsplan för att nå klimatmålen, hans klimatplan. Och vad han säger är att jag vaknar upp en morgon och jag äter min frukost som är tillagad på energi från en vätgasspis. Så att man förbereder 100% vätgas i sina brännare då i spisen. Ja, det kanske... Då har jag det bara sista bilden här, och det är Queensland i Australien som har utsett en minister för vätgas inom sin delstat. Tack så hemskt mycket, Björn. Jag ser att tyvärr så har vi så väldigt, vi har fått en hel del jätteintressanta frågor, men vi har väldigt liksom tajt schema. Jag kan svara på dem i chatten där om ni vill. Så. Absolut, absolut. Och vi tar med dem också i projektet, har vi lovat. Men jag lämnar över nu till dig bara. Ja, nej men tack. Det var en väldigt spännande start på webbinariet, tycker jag. Och nu hoppar vi direkt över till frågan om offentlig och privat samverkan. Och det här kan ju ske på en väldigt massa olika sätt. Det finns en mängd exempel i samhället. Och det vi vill fånga upp här idag som vi tycker är extra spännande, det är liksom hela spännvidden på det här. Vi har å ena sidan med Susanne Wallner som är stor engagerad vätgaspådrivare och näringslivschef i Mariestads kommun. Och som ni vet så har ju Mariestad etablerat den första solcellsdrivna vätgastankstationen, och jag vet att man har många mer intressanta projekt. Det ska bli riktigt, riktigt spännande att höra om varför just Mariestad som plats har valt att positionera sig och fokusera sig så hårt på just vätgas. Och sen därefter så precis lika spännande kommer ha ett samtal med Patrik Fagerfjell som är sektionschef för energisystem och processer på Vattenfall. Och Vattenfall, då tänker man naturligtvis SSAB, LKAB, Hybrid, men Vattenfall är ett stort energibolag i Europa. Vi kommer få höra inte bara om Hybrid utan även om hur Vattenfall som tung energispelare ser hur man är med och bygger ett integrerat system mot ett vätgassamhälle. Så att där tar vi vid nu. Först släpper vi fram Susanne Wallner. Varsågod, Susanne.
Tack så mycket. Susanne Wallner då heter jag, Mariestads kommun, och vårt koncept Electri Village, det är ju ett samlingsnamn som kommunen tillsammans med näringslivet drog igång 2015. Där man ville samla alla projekt som kunde bidra till omställningen och hitta en industriell förnyelse. Och framförallt hitta affärer för svensk industri. Och jag ska dela min skärm här också med en liten bild. Vi har ju haft lite olika projekt genom de här åren sedan jag började i Mariestad. Och det som vi kanske är allra mest känd för är ju att vi har gjort världens första solcellsdrivna vätgastankstation. Och vi har också, likt Sandviken har väl flest bilar i Sverige, men därefter Mariestad och vätgasbilar. Vi har 11 vätgasbilar idag där personalen kan tanka, och vi har dem i kommunens bilpool då, så att vi använder vår fossilfria tankstation. Vi kan skala upp den absolut mycket mer, men idag har vi det för de här bilarna då. Vi är också igång med att bygga då vår första förskola med samma systemlösning. Och där jobbar vi på. Vi satte spaden i marken i oktober och den väntas väl vara klar här inom ett år ungefär då. Men det ni ser på min bild är väl kanske det som jag och tillsammans med två herrar här bredvid Roland, och Roland också är inblandad. Pontus och Jakob jobbar ju tajt med mig, för jag vill säga, i team tillsammans med ett tyst konsultbolag utsedd av EU för att titta på hur vi kan få till vätgaståg på Kinnekullebanan. Det går ju på diesel idag och det handlar om 8 tåg. Och vi har nu faktiskt kommit ganska långt på vägen. Vi har jobbat ett år. Och mycket av arbetet där för min del har ju varit förankringsprocesser. Och det är ju då, som ni ser på kartan här, de här 5 kommunerna. Vara, Lidköping, Götene, Mariestad och Gullspång. Där då mycket har varit att förklara för kommunledningarna, politiken, hur en sån här systemlösning kan fungera och hur vi kan bygga upp det här. Och vi ser ju också... Ni ser bara en del av det här. Det är en kommande film som vi håller på att ta fram. Så kommer vi på sikt att ha ett förslag där vi dels börjar med de här 5 kommunerna med 2 testtåg för att sen skala upp och se om vi kan få igång hela sträckan från Örebro till Göteborg. Men under det här året har ju vi varit, så att säga, vad ska man säga, förprojektering eller något förstudie då. För att visa våra politiker och andra tjänstemän att det här är möjligt och hur man kan göra det. Det är egentligen vår roll. Och tillsammans med Pontus och Jakob från Linköpings universitet då, titta på olika samhällsekonomiska nycklar, kostnader för det här. Vad skulle det innebära om man gör det här då från olika kommuner? Och vi kan väl säga så här idag då, att från att ha varit egentligen att byta från diesel till vätgas är vi nu på system. Jag säger det så här, vi håller på med samhällsomställning på riktigt. Där vi tittar på en kombitankning. Där man både kan tanka tåget och ställa om tunga fordon så att de kan tanka. Och det har ju gjort att våra kommuner är väldigt intresserade av det här nu. Och vi har väldigt mycket stöd också från de olika kommunerna och tjänstemännen nu. Från någonting som var ganska okänt för ett år sedan för dem, så förstår de nu också möjligheten via en sån här systemlösning att kunna få industrin att ställa om, och vi kan tanka både jordbruksredskap, och Björn Aronsson var ju inne på det tidigare, lantbruket med traktorer, tunga fordon till industrin, tunga transporter, tåg, bussar och annat skulle kunna då tanka på de här kombitankstationerna. Och vi föreslår ju också fossilfria källor för det här då. Det är ju liksom självklart. Därför har vi lagt in både vind- och solceller så att man ska förstå att man kan använda båda typer för att använda det här. Eller en kombination då.
Så det är lite grann av vad Mariestad är idag. Vi har också, kan jag berätta, ett annat spännande jobb på gång tillsammans med Sweco. Där vi tittar på kanalisering av vätgas i en ny affärsmodell, kan man säga. Och där är vi i uppstartsfas, och det är vår mark- och exploateringschef då som har kommit med den idén. Och det tycker jag också är spännande om man ska gå på kommunal nivå. Att vi ser ju att man i organisationen också nu kommer med egna initiativ och kommer till mig. Ja, vad kan vi göra? Vi har en idé här, och det är sprunget ur den idén då. Så det är väl lite av det jag tänkte berätta nu. Och sen så tror jag, Roland, du kanske hade några frågor också. Tack så mycket, Susanna. Jag har alltid massa frågor. Det som jag tycker är jättespännande med just Mariestad, det är att ni har ju valt att positionera er så tidigt med tankstationen naturligtvis. Sen bygger ni ju vidare på det här. Nu berättar du liksom att det är ett samhällsomställningsuppdrag ni har tagit på er. Det är ju från tankstationen till förskolor, till tåg, till sen tunga trafik. Du pratar om industrin och även om jordbruket. Alltså, vad skulle du säga är den främsta drivkraften just som kommun och kommunledning? Att ni sätter ju verkligen Mariestad på kartan här. Men vad är för drivkrafter bakom det? Liksom? Jag tror drivkraften är... Det är ju alltid lite så i sån här utveckling att vi har ju eldsjälar som går före i branschen. Det är ju en sak. Vi har ju ett kommunalråd hos oss, Johan Abrahamsson, som har varit modig och fattat beslut tidigt att våga göra det här. För nu står vi här idag och kan vara lite mer stolta, för att nu pratar alla om det här. Men det var inte lika lätt för 2 år sedan. Och det där känner ju Vätgas Sverige väl till också. Och andra här säkert, att vi har ju haft lite tungt motstånd lokalt, liksom, varför satsar man på sånt här? Men nu är det ju inte lika ifrågasatt. Så att jag tror att det behövs både mod, men också att man såg att vi måste ju vara konkurrenskraftiga i Sverige. Och det var ju det vår politiska ledning såg, och tjänstemännen också. Och det är väl det som driver oss. Och den nya konkurrenskraften måste vara grön. Och där har väl vi vår drivkraft att se att nu har vi möjlighet med hjälp av vätgas till exempel. Men även andra saker, och det tror jag är viktigt. Det måste vara en mångfald att ställa om, och vi ska inte ställa sakerna mot varandra. Däremot är vätgasen väldigt vass att använda, för vi ser att vi kan göra fossilfria system med det. Ja. Så det är väl en stor drivkraft. Mm. Ja, men tack. Vi fick in en fråga i chatten här också som lyder så här. Vad är det största hindret för utveckling av vätgas i Mariestad? Är det någonting som ni känner liksom bromsar upp er, eller att man skulle behöva lösa mer än annat? Det största hindret som jag kanske har sett när jag föreläser och så, det är att vi i offentligheten ställer sakerna mot varann och problematiserar istället för att titta på möjligheter. Och jag tror det finns ett svar då. Vad beror det på? Jo, det är okunskap. Ja, det var en fantastiskt insiktsfull avrundning på din del här, Susanne. Tack så mycket. Tack så mycket. Då går vätgaståget vidare till Patrik Fagerfjäll på Vattenfall. Det blir väldigt spännande och höra hur ni som stor energiaktör och med riktigt högprofilerade projekt, men också en bredare samhällssyn, ser på vätgasen och dess utveckling. Varsågod, Patrik. Tack, Roland. Fantastisk inflytning med vätgaståget där. Tack, kul att vara här. Ser också jättefram emot att få hoppa på den här första tågresan sen, istället för gamla dieselloket. Susanne, tycker också det är jättekul att knyta an till att ni är modiga och har vågat. Jag tror jag berörde det lite i min presentation här också. Jag tänkte visa några bilder. Jag fick inte till någon schysst bakgrundsbild här, så att jag får väl dela någonting att titta på istället. Vätgas framåt och vätgasvägen. Jag är chef för en avdelning vi kallar Energy Systems and Processes på Vattenfall. Det rör en massa stjärnor som jobbar med energisystem, och däribland våra vätgasexperter. Så tänkte jag att jag, bilden till trots, inte pratar något om
om transportsektorn och sådant, utan framförallt har ett industrifokus. Tänkte mig att nyckeln till vart vi är på väg är elektrifiering, kompetensutveckling och kompetens acquisition, något som kommer vara centralt. Och just för att knyta an där, att våga sätta marknadsvillkoren för att skapa den här fossilfria marknadsplatserna. Men först, växlar över där. USAs president, eller USAs nye president Joe Biden var värd för Leaders Summit on Climate i slutet av förra veckan. Samlade var 40 världsledare och hela jorden lyssnade in live som enda företagshållare eller företagsledare från Europa, så talade Vattenfalls vd Anna Borg. Och ni ser subtitles där nere, delvis av summarum av föredraget. Sustainability is the business. Det heter Unleashing Climate Innovation. Just våga skapa förutsättningarna för klimatinnovation. Och detta gör vi genom hållbart företagande. Det är det som kommer skapa vår konkurrens framåt. Vattenfall är framförallt inriktade på fossilfri energiproduktion och distribution såklart, och framåt mer än någonsin fossilfri elproduktion. Och vi gör det redan, vi gör det i värme, vi gör det i transporter, vi gör det i industrin. Elen kommer vara vårt enda storskaliga alternativ till de fossila källorna. Produktionskapaciteten finns och kommer och ska bygga ut. Och sista åren så har även media och politiker hjälpt till att belysa tydligheten mellan att det inte är terawattimmarna som är det som är stora problemet, utan att få till elen till rätt plats i rätt tid, alltså överföringskapacitet. Så det är en av poängerna som självklart fortsatt för att göra den här omvandlingen av Sverige måste till. Men vi kan inte direkt elektrifiera överallt, och där kommer vätgasen in som en superfin nyckel. Det ger oss möjlighet att även eliminera fossilanvändningen i egentligen alla delar av samhället i stort. Och vi pratar många sektorer, vi pratar transport, vi pratar värme, vi pratar industrier. Jag tänkte låta oss dyka lite bara i industrin eftersom där ligger mycket av vårt fokus just nu. Ni känner alla till vart vätgasen egentligen kan och bör appliceras, men vi har det klassiska reduktionsmedel. Så att stöpa om molekyler, ta bort syre ur biogena material eller exempelvis järnmalm. Sen har vi möjligheten till bränsle där vi inte kan direkt elektrifiera processer. Feedstock till kolbaserade material, exempelvis plast. Och feedstock till ammoniak. Vi var inne på jordbruket förut i Björns presentation. Om tittar vi på ett av de exempel jag såklart vurmar extra för, så reduktionsmedel, så har vi ett fint exempel inom vår närhet. Den här kolossen. Det här är Hybris pilotanläggning som invigdes förra året. Det är alltså där vi tar och reducerar järnmalm med vätgas istället för kol. Och då istället för koldioxid så ger oss utsläppen av vatten. Samarbetsprojektet LKAB, SSAB, Vattenfall stort och benämns som största förändringar på 1000 år, skapar industrihistoria. Förutsättningar har såklart varit att våga satsa. Att våga ta en chansning, att tro att den här teknikutvecklingen kommer att ske, men också ett starkt statligt engagemang att koppla till offentlig intresset. Solindustrin, vi pratar om el och eltillförsel överallt. Det kommer krävas enorma mängder energi såklart. Energisystem, integreringen av vätgas, husen till då, vad är lösningarna? Vad händer exempelvis när det inte blåser? Jag tänkte bara nämna, vi håller just nu på att bygga ett pilotlager i anslutning till den här hybridanläggningen i Luleå. Inte den storleksordningen som är på bilden. Det här är för ett fullskaligt verk, kanske en tusendel av det här. Men fortfarande, vätgaslagring är ju, vad jag också hörde nämnas tidigare, möjliggöran för integration i energisystemet och också någonting som kan agera som en balanserande kraft på den intermittenta vindkraften som vi har. Så TVT Sverige som sådant eller Norden, du får ett system med enormt mycket vattenkraft, en hel del intermittent vindkraft och nu i och med lager storskalig efterfrågekapacitet.
skapar enorma förutsättningar och väldigt fin kombo. Det här pilotlaget vi bygger nu kostar 250 miljoner. Det är klart att alla investeringar och all transformation här kostar. Kommer det att vara lönsamt? Då hamnar vi alltid i frågeställningar. Jag vet inte varför den inte där växlar den. Klassisk bild finns i många format. Just denna från Energy Transitions Committee, Stolen with Pride. Uppskattar enormt det här resonemanget. Vi kommer självklart att se viss fördyrning av mellan produkterna. Men inte nödvändigtvis så nämnvärt slutprodukten som sådant. Det kommer självklart att finnas en marknad för de fossila materialen. Det är jag säker på. Men den behöver kickstartas, den behöver alltid hjälp. Och det här gapet som vi kanske ser då mot de fossila produkterna behöver täckas antingen att konventionella produkter blir dyrare eller ses som mer riskfyllda. Eller att vi utövar konsumentmakt och därmed vågar betala lite mer. Men för detta så krävs, och då stiger ju stat eller EU eller hur vi definierar det in som den här kravställaren som ställer spelreglerna för marknadsplatsen. Så industriviljan, den finns ju där. Vi ser den. Tekniken, den kommer finnas, det är jag säker på. Omställningen kommer att skapa lönsamma produkter och lönsamma marknader. Så egentligen uppmaning till både offentlighet och konsumenter att alltså våga ställa krav. Våga forma marknaden som krävs för den fossilfria industrin och produkterna. Så med det så vill jag avsluta och knyta an till ett annat område som jag skippade lite tidigare. Kompetensbehoven. Vi ser många delar i vätgasen och industrielektrifiering, integrering av sektorer som kräver både ny och ytterligare mycket kapacitet och kompetens mot vad vi har tidigare. Så att attrahera och att utbilda och säkra kompetenser kommer också vara en nyckelfråga framåt. Så elektrifiering, möjliggöra utbyggnad av elnät, utbilda, säkra, attrahera kompetens och våga sätta de här spelreglerna. Då tror jag självklart att vätgasen kommer vara en naturlig del av vårt fossilfria samhälle och energisystem. Bra, tack. Tack, stort tack Patrik. Det jag fastnade på direkt och som både du och Susanne tog upp, det var ju frågan om mod. Det finns ju egentligen, alltså ni blir ju approcherade av 100 eller tusentals projektförslag per år. Vad var det just när det gällde till exempel Hybrid som var tipping point? Vad fick er liksom att vilja satsa den här gången? Det finns många intressen att satsa där. Hybrid hade den stora fördelen ett tag om att jag kanske rätt i tiden, men också att pratar vi stålet så har vi en värdekedja som består egentligen av de här tre stycken aktörerna. Vi har stålet eller järnmalmen från LKAB, vi har Vattenfall som kan förse oss med den energi eller fossilfria energin och vätgasen fram till SSAB, så har 300 produkter på kaj och liknande. Det här kunde du lätt gå samman och skapa det här konsortiet och ta den här chansningen givetvis i tät dialog med stat och andra. Pratar vi andra industrier, plastvärdekedjor till exempel, så är det otroligt många aktörer inblandade längs vägen. Och att hitta systematiken för att transferera pengar exempelvis från slutkonsument till de som tar den initiala extra produktionskostnaden eller sätta andra typer av spelregler kommer säkert krävas ännu mer. Så det var ett väldigt fint exempel och vi råkar ha de här tre stycken stora svenska aktörerna som kunde gå samman. Det tror jag var en av absoluta nyckelfaktorerna. Ja, vad bra. Tack. Vågar du kittla oss med vad ni kommer visa mod inom vätgasområdet nästa gång? Ja, det finns många industrier som vi har ambitioner och som vi försöker jobba mot. Så där finns nog mycket att plocka. Sen tycker jag att vi ska se till produktionssidan också. Det är spännande. Det här med offshore framförallt kanske, men vindkraftbaserad direktproduktion av vätgas och pipelines ut. Något vi dyker ner i ganska seriöst och tror har en stor potential. Bra. Stort tack, Patrik. Tack. Då går vi raskt vidare i programmet och nu ska vi lämna över till Pontus Syrin. Och det vi kommer titta på framförallt nu, det är teknikens underbara värld. Teknikutvecklingen, vilka är spelreglerna och vad kan teknikutvecklingen egentligen leda till för storskaliga förändringar? Varsågod, Pontus. Tack, Roland. Ja, vi ska nu få en inblick i
de många vätgasinnovationer som pågår i en stor bredd av våra samhällssektorer. Och våra eminenta talare ska ge er en överblick från industri, bebyggelse och transporter. Och som Roland var inne på här, det gäller ju också att få ett stöd ifrån samhället. Hur ser spelreglerna ut? Hur utvecklar vi våra regleringar? Och även Jakob har ju belyst att det har skett en förändring här ifrån hur samhället engagerar sig att utveckla teknologier tidigare. Och vi har här en bra artikel ifrån Porter van der Linde om Green and Competitive, som är en milstolpe i hur man utvecklar nya miljöpolicy för att få fram stora innovationer som också kan leda till samhällsförändringar. Och några av de aspekterna som vi vill att ni ska tänka på, det är till exempel att man ska utveckla regleringar i samverkan med industri. Och det här kan också ses som en kritik mot amerikansk utveckling där jurister stångas med jurister, utan man plockar faktiskt fram Sverige och Tyskland som goda exempel. Och en annan väldigt viktig aspekt är att det ska vara långsiktiga regleringar. Alltså långsiktighet som gör att aktörerna vågar gå för större investeringar. Långsiktighet som täcker investeringscyklerna. Och här är det då en hel del som vi skulle kunna diskutera. Jo, och våra talare som vi är mycket tacksamma för att få del av är Lisa Reiler. Hon är styrelseledamot i Reilers och även advisor för Forever Sustainable. Och så har vi Anders Berger som är director för public affairs i Volvo. Och därefter så har vi Hans-Olof Nilsson som är grundare och ledare för Nilsson Energy. Och de håller på med decentraliserade vätgasproduktion bland annat. Och ligger bakom den här vätgastankstationen i Mariestad. Så, då skulle jag ge över ordet till dig, Lisa. Ja, hej. Kan du dela min presentation, Pontus? Kan du dela? Så. Ser ni den? Vi ser den. Ja, ja bra. Jag heter alltså Lisa Reiler och är idag rådgivare inom hållbart företagande och kommunikation hos Forever Sustainable. Och även styrelseledamot i Reilers, vilket är en av Nordens ledande teknikkonsulter med 2400 medarbetare som har kompetens inom områdena energi, industri, infrastruktur och fastigheter. Reilers är också ett familjeföretag som vår farfar och farmor grundade 1942. Och att hitta nya affärsmöjligheter i viktiga utmaningar som att uppnå klimatmål och digitalisering intresserar mig väldigt mycket. Och jag tror att för att klara de här globala hållbarhetsutmaningarna så behöver dagens samhälle en snabb omställning där just infrastruktur, industrier och fastigheter måste bli mer effektiva och smarta. Så klimatomställningen, liksom pandemin, ställer krav på ett företags innovationsförmåga. Och det kan ju behövas då nya prioriteringar, nya kompetenser, produkter och tjänster för att möta de här nya kundbehoven. Liksom också en förmåga att måla upp olika klimatscenarier och hur de påverkar affärer och strategier idag. Och här kan vi idag, som vi gör på Reilers till exempel, använda digitala tvillingar i våra uppdrag för att se klimatpåverkan i ett projekt och även hjälpa våra kunder att klimatanpassa genom visualisering. Så marknaden för teknikkonsulter drivs idag av stora investeringar på förnybar elproduktion, en hållbar energiförsörjning,
elektrifiering och en fossilfri industri. Och i omställningen så ingår det såväl batteri som vätgasteknik för lagring av energi. Och denna teknik tror jag är nödvändig för att vi ska klara hela omställningen till förnybar energi och för att uppnå globala klimatmål. Ja, så teknikutvecklingen stöper om hela branscher idag och klimatomställningen ger nya affärsmöjligheter. Och elektrifieringen just har ju uppmärksammats av EU-kommissionen som en central faktor för att uppnå EUs klimatmål. Det behövs mer förnybar el, vilket till exempel vindkraften kan bidra med, både på land och havsbaserad vindkraft. Och det behövs också konkurrenskraftig förnybar el för stora omställningar inom gruv- och tillverkningsindustrin. Och utsläppen från transporter ska ju minska med 70% fram till år 2030 i Sverige. För det målet uppnår vi ju inte ens om alla skulle ha elbilar i Sverige idag, utan vi behöver komplettera med cirkulära modeller som till exempel bilpooler eller att hyra elbil vid behov. Och tillverkning av batterier till elfordon är ju inte helt hållbar med tanke på vattenförbrukning, farlig arbetsmiljö och tvångsarbete vid utvinningen av till exempel litium eller kobolt som behövs i batterierna. Så att den snabba teknikutvecklingen innebär nu då att produktionen av grön vätgas är ett hållbart alternativ som används då i bränsleceller till tyngre fordon på väg eller järnväg, men även då för energilagring. Och detta kan ske både effektivt, lokalt och baserat på förnyelsebar energi. Bild två, tack. Så det är i Railers kundprojekt som vi har vår absolut största påverkan och därigenom också möjlighet att bidra till klimatomställningen. Och vi har då utvecklat en egen omställningstjänst och en skattningsmetod för att hjälpa våra kunder att bidra till en hållbar utveckling. Och den heter Roadmap to Agenda 2030. Och den här använder vi både internt och även i våra projekt tillsammans med våra kunder. Och hållbarhetsmodellen är direkt kopplat till Railers vision, Home of the Learning Minds, vilket är en plattform för lärande, utveckling och tillväxt där vi hjälper kunder att hitta rätt väg mot ett fossilfritt samhälle. Bild tre, tack. Så vätgas har en stor potential när det gäller att minska koldioxidutsläppen inom olika branscher. Och har också en stor betydelse då i energiomställningen för att uppnå Sveriges mål att vara klimatneutrala år 2045. Och Railers har startat ett nytt affärsområde inom just vätgasområdet, där vi jobbar framförallt med fjärr, kraftvärme och energigaser. Och vår satsning är en spegelbild av behovet av att bättre kunna integrera energisystem framåt där energislagen samspelar. Och där vi också då vill kunna hjälpa våra kunder med en hållbar omställning genom att hitta den optimala energimixen. Och våra kunder i det nya affärsområdet är lokala och nationella fastighetsbolag och energiföretag. Och parallellt med detta så har vi engagerat oss just i Vätgas Sverige och kommer att ingå i deras styrelse från och med juni. Och i den nya satsningen så fokuserar vi då på hur man kan använda vätgas som energilager samt som en energibärare i ett system. Energilagringen blir ett komplement då till elnätet som kan nyttjas vid höga elpriser och när elnätet inte räcker till. Lokal solenergi och vindkraft kan då tillsammans med batteri komplettera elnätet. Och ett exempel på det här då är Sjöbo Hem. Och det är ett pilotprojekt där Railers
tillsammans med Sjöbo Hem skapar smarta fastigheter med hjälp av solceller, vindkraftverk och vätgasproduktion. Vilket då avsevärt minskar klimatpåverkan. Och syftet är då att göra sina byggnader självförsörjande på el och samtidigt producera vätgas till sin fordonsflotta. Och detta blir en cirkulär energikedja som är den första i sitt slag i Sverige och en av få vätgasanläggningar som finns i vårt land. Och Sjöbo Hem då producerar förnybar energi som består av ungefär 800 solpaneler och ett vindkraftverk. Vätgasdelen består av ett elektrolysrör, bränslecell och samt gaslager. Och av elen då som produceras i egna solceller så används cirka 64 megawattimmar för eget bruk och cirka 169 megawattimmar då skickas ut i elnätet. Och energin går direkt in i fastigheter och överskottet blir vätgas som lagras i tankar. Kan vi gå till bild 4 där? Ja. Här ser ni då hur då vätgasen lagras i tankar och vätgastankarna kopplas då i sin tur till en tankstation för att tanka vätgasbilar. Och från och med 2021 så kommer Sjöbo Hem då påbörja arbetet med att fasa ut samtliga fordon som drivs på fossila bränslen och gå över till fordon som drivs av egenproducerad fossilfri vätgas. Ja, men jättefint, Lisa. Tack så jättemycket. Och oerhört intressant också att ni är involverade i samhällsutbyggnad och förändra den lokala energiförsörjningen i ett bostadsområde och kopplat då till det här med mobilitet. Men ni håller också på med hybrider. Jobbar inte ni med SSAB? Vad gör ni där? Jo, precis. Alltså, Railers har haft flera uppdrag under själva byggandet av hybridanläggningen. Och det är ett otroligt spännande projekt som har utmanat, kan man säga, normen kring byggtider och tillstånd. Alltså konkurrensen om att bli först med fossilfri ståltillverkning är ju extrem. Men redan 2026 så ska det fossilfritt från Hybrid vara tillgängligt på marknaden. Enligt Eva Widell då, som är vd för Hybrid. Bra. Tack så jättemycket. Nu måste vi tyvärr bryta. Jag ber tusen gånger om ursäkt. Tack för en jättebra presentation. Och sen så får vi gå vidare till en annan intressant presentation av Anders, director på Volvo för Public Affairs. Hej, god morgon från ett soligt Göteborg. Jag hoppas ni ser bilden här nu framför mig eller framför er. Det är en av anledningarna till att vi tror att vätgasen har en viktig roll att spela i omställningen av tunga transporter. De här driftsförhållandena, den här typen av bil, en timmerbil i Norrlands inland eller Smålands djupa skogar, tror vi kommer att lösas med bränslecells elektriska lastbilar. Och jag kommer att komma in lite på varför de här har en viktig roll att spela. Så att jag kliver på direkt här, man får igång med. Så, vi är ett globalt företag, bara påminner om att de här 400 miljarderna vi omsätter så är 3% i Sverige. Så att vi ser ju detta från ett globalt perspektiv och ser vätgasens roll och ambitionerna som finns runt om i världen nu, som tur är börjar bli globala också. Att ska vi bli klimatneutrala i runda slängar till 2050 i världen, så kommer det här att kräva enormt stora mängder elektriska fordon som är, alltså, inte har någon. Och de kan vara då antingen batterielektriska eller bränslecellselektriska. Och att detta kommer att kräva en väldigt stor systemförändring. Alltså det är så många nya aktörer, så många nya ekosystem, nya värdekedjor och en ny form av samverkan mellan offentlig och privat sektor som kommer att krävas för att klara den här systemförändringen. Vi byter inte fordon utan vi byter hela system.
Och det viktigaste av allt är naturligtvis att vi tar oss över tröskeln och kommer så att marknadskrafterna tar över det här. Och det, på transportsidan så kommer de att göra det när vi har fått en totalekonomi i för åkaren att köra ett fossilfritt fordon. Då kommer marknadskrafterna. Men fram tills dess så behöver vi policy, som är den viktiga punkten. Att vi måste med hjälp av skatter, incitament, avgifter, annan typ av stimulans se till att, och även som Vattenfall var inne på, att vi måste mobilisera konsumenterna, konsumentefterfrågan på den här typen av transporter. Då får vi till möjligheterna för marknaden att ta över. Men det kommer att krävas i början här en snabb utveckling av förnybar el och laddinfrastruktur. Och den kommer att behövas både för den privata laddningen och den publika laddningen längs vägen. Men vi kommer också att behöva se samtidig utveckling av vätgasstationer med drivna eller fyllda med grön vätgas längs våra större vägar för att få det här att fungera. Och kring de kluster framförallt. Det här är vår på Volvo, våra kommersiella fordon. Jag kan inte prata om personbilar utan bara lastbilar, bussar, gula maskiner. Som vi ser på utmaningen nu, att fram till 2040 så måste vi i stort sett sälja helt fossilfria. Då måste vi kunna sälja helt fossilfria fordon från hela gruppen. Och det betyder att vi kommer se ett systemskifte. Förbränningsmotorn kommer att ersättas till stor del av den elektriska drivlinan. Att vi behöver vara framme redan 2040 beror ju på att det tar 10 år att byta ut flottan på vägen. Så att ska vi nå målet 2050 så måste vi vara färdiga redan 2040. Sen tror vi att förbränningsmotorn kommer att finnas kvar, men bara i den utsträckning den går att tanka med förnybara drivmedel. Flytande biogas, HVO etc. De hållbart producerade biodrivmedel vi kan få fram. Så vi tror inte den försvinner, men den kommer att spela en mindre roll. Och vi tror att det är ungefär så här det kommer att utspela sig. Vi har ingen aning om specifikt andelarna här, och det kommer att variera från region till region i världen och från land till land och ännu mer lokalt beroende på lokala förutsättningar. Men batterielektriska fordon, de kommer nu, vi säljer dem redan, och bilen ni ser bakom mig hoppas jag, det är den tyngsta Volvo FH, den största bil vi har. Den kommer att börja rulla elektriskt från och med andra halvåret nästa år, kommer den att rulla ut på vägarna. Men vi ser, och framförallt från 2025 och framåt, så ser vi att det finns applikationer där batterielektriska lastbilar inte kommer att vara varken företagsekonomiskt lönsamma eller samhällsekonomiskt lönsamma på grund av att de kommer att kräva laddinfrastruktur där väldigt få bilar finns. Och då tror vi att bränslecellselektriska lastbilar drivna av grön vätgas är lösningen på den återstående delen av de tunga transporterna. Och det är ungefär så här vi ser utrullningen i städerna. Där vi är nu och där vi började sälja redan 2019, sopbilar, distributionsbilar etc. De går alldeles utmärkt att elektrifiera. Det vi står inför i Sverige här och nu och i Europa nu, det är att rulla ut nästa viktiga kategori fordon. Det är för regional frakt och för anläggningstransporter. Och de kommer här nu som så under 2022 att rullas ut. Och det är ungefär, det är någonstans mellan 50-60% av transportarbetet i Europa. Och här kommer vi kanske på sikt att se lite bränsleceller också. Men framförallt så kommer vi se bränslecells elektriska lastbilar, det vi kallar för krävande fjärrtrafik. Där man har krav på bilarna att rulla kanske 24-7. Man kör i områden där det kommer att vara rätt omöjligt att bygga en laddinfrastruktur. Man har väldigt höga krav på nyttolastförmågan på lastbilen, för problemet med fjärrbilar och stora batterier är att det plockar bort en del av nyttolastförmågan på dem. Så det är det här vi ser utrullningen av de här fordonen för att nå det 2050-målet. Och det är inte så att vi kommer att driva vätgasomställning, utan det kommer andra sektorer som många har varit inne på idag. Framförallt industrin och energisektorn kommer att driva fram vätgasen. Eftersom vi ser att det här kommer att behövas för att öka effektiviteten i förnybar kraftproduktion helt enkelt. Man måste kunna balansera, man måste kunna ta vara på all vind, även när det blåser mycket på många ställen och priset är lågt. Då vill man kunna spara och förädla
elkraften till vätgas. Men vi behöver kunna lagra under stora mängder under längre tider, och då är vätgasen det enda möjliga alternativet. Och sen ser vi behovet från tung industri, från kemi, stål, cement och uppvärmning, där vi ser att där kommer vätgasen att spela roll. Och sen, grädde på moset, så kommer vi använda det tillsammans med batterielektrifierade lastbilar. Så att om man nu lite kort drar, vad är fördelarna då? Det är att det är naturligtvis med grön vätgas, som är det enda som vi siktar på, så är det här klimatneutralt. Det är väldigt flexibilitet i de här fordonen. De har lång räckvidd och korta tanktider, längre räckvidder och kortare tanktider jämfört med en batterielektrisk lastbil. De är väldigt, som jag sa, bra när det gäller högt utnyttjande av fordonen och höga krav på nyttolast. Även om de är lite tyngre än en diesellastbil, så kommer de ändå vara bättre än en batterielektriska. Det är lite lättare att skala tekniken, för att antalet stationer som krävs. Vi har tittat lite och tror att 50 vätgasstationer i Sverige skulle täcka en flotta av ungefär 10 000 lastbilar. Så det är lättare än att bygga laddstolpar. Det finns några utmaningar kvar. Det är att få plats med det här på lastbilen. Det är kylning, det genererar mycket värme, och en varm sommardag är det ett problem. De allra högsta tågvikterna, tyngsta lastbilarna, det är lite svårt att få ut den kraft, den effekt vi behöver ur bränsleceller. Det måste vi ha batterier att stötta med. Och naturligtvis att vi får den här synkroniserade utrullningen av vätgasinfrastrukturen. Den kommer att vara alldeles avgörande för om det här ska funka eller inte. Och sen är det naturligtvis kostnaden vid pumpen när man fyller. Den måste bli konkurrenskraftig, och det inkluderar både produktionen och framförallt distributionen. Därför tror vi att vi kommer att börja se vätgaslastbilar kring de här klustren i Sverige eller kring Hydrogen Valleys i Europa. För där kommer distributionskostnaden att vara låg, nära noll hoppas vi. Sen är lite tekniska krav på renhet på vätgasen, och det är därför inte grå fossil vätgas funkar inte, för den är inte tillräckligt ren helt enkelt. Och sen som stöd så behöver vi den policynivån då, som gör det här attraktivt. Vi måste minska gapet mellan att köra fossilt och köra fossilfritt helt enkelt. Och det kan vi göra på två sätt, genom att stödja det fossilfria och göra det lite dyrare att köra det fossila. Och som sagt, om ni har tid imorgon klockan 11 så kan ni dra in på det här eventet. Då lanserar vi vårt gemensamma joint venture som nu heter Cellcentric, ett eget bolag för bränslecellssystemutveckling tillsammans med Daimler då. Och det är här vi ska göra vår resa tillsammans med Daimler för att öka skaleffekten och utveckla de här systemen som ska in i våra respektive lastbilar och köpas av andra aktörer som vill ha tunga grejer. Så på svenska, var där eller var rektangulär. Tack för det. Tack Anders. Det är en mycket intressant bild som du målar upp här kring transportsektorn och vad ni behöver göra, och också samverkan med andra sektorer och vad som man kan driva. Möjligheter till vätgas för vägtransporter. Också koppling här fick vi höra nu med Hydrogen Valleys och till vad Vätgas Sverige har talat om. Jag tänkte här bara lite kort ställa frågan. Det pågår ju, ska man kanske säga, parallella teknologiutvecklingar. Och vi kan se det inom järnväg. Bombardier har ibland associerats med batteridrift och Alstom med vätgas, och inom tunga vägtransporter så är ju Volvo nu ganska tungt inom en vätgas. Alltså hur viktigt är det att reglerare och policyskapare tar en inriktning på vilken typ av elektrifiering vi kommer att se? Alltså hur ska era kunder våga? Ja, men i det här fallet så är det att vi kan inte ersätta dieselförbränningsmotorn, diesel för fossila, med en lösning. Det kommer inte gå. Så att policy, vi måste nu ta tjuren vid hornen och
utveckla stöd och policies för bägge de här två huvud ersättarna av förbränningsmotorn. Det kommer inte att fungera annars helt enkelt. Så att det är inte antingen eller, utan det är både och. Tusen tack, Anders. Nu så går vi över till Hans Olof på Nilsson Energy. Och många av er vet att Hans Olof går under benämningen Hydrogen, eller Mr. Hydrogen. Men han har också en ny benämning, en utnämning från ingenjörs. Han har fått det stora ingenjörspriset och som vi vill gratulera till. Så. Tack. Och Hans-Olof, skulle du vilja presentera vad ni gör inom Nilsson Energy? Ja, jag ska då ta mina 7 minuter här då och försöka göra det. Ett ögonblick bara. Då ska vi dela skärm här. Och här var den där. Och så ska vi gå dit upp och så ska vi göra så här. Så där. Den syns nu, va? Mycket bra. Bra. Då ska vi se att det hänger med i 7-10 minuter här. Jag sitter ute på en arbetsplats nere i den beskrevs väldigt bra här tidigare av Lisa, alltså Sjöbohem. Där har vi ju designat, installerar just den här vätgasanläggningen då. Det är alltså ett av våra projekt, Nilsson Energy, så att jag behöver inte säga så mycket mer om den. Den blev ganska bra beskriven av Lisa. Så att jag kommer att berätta om annat. Och som sagt, det heter ju teknikutveckling, spelregler. Och vi är ingen teknikutvecklare, Nilsson Energy, utan vi är ju en energisystemutvecklare. Och det var det jag ville beskriva lite här då, om vi hoppar till nästa bild. Det ser ni där. Jag ser inte den själv, för det är en massa grejs. Ni ser att det är en bild där, va? Okej. Okay. Då börjar jag så här att... Det ligger något annat över hela tiden. Du klickar. Vi ser en stjärna där, Hans. Hans, vi hör inte. Nu hör jag. Nu då? Bra, nu. Mycket bra. Toppen. Nu, ja, det är lite, jag sitter i en arbetsbord här så kommunikationen är halvt om halvt. Sådär. Ja, där är en stjärna då. Som jag sa, vi är alltså ingen teknikutvecklare utan vi använder tekniken som utvecklas av olika leverantörer och sen då gör vi ett system som man får dem användbara. Och sånt här energisystem som vi jobbar med, förnybara energisystem, den består egentligen av 7 tekniker. Och den första är ju då teknik som hanterar eller fångar in förnybar energi. Och där har vi ju då väl beprövade teknologier som vindkraft och solenergi. Det är det vi gör. Alltså vi använder teknik, den bästa tekniken för att fånga in den energin som behövs för våra projekt. Och så det är den ena kuggen utav, eller komponenten av de 7. Och sedan naturligtvis när man har fångat in den här energin så ska vi ju då det som inte används för tillfället ska vi lagra. Och då kommer det elektrolysprocessen in där vi då använder elen för att spjälka vatten och få ut primärt vätgas. Men där kommer ut andra produkter som syrgas och värme. Och där skulle vi kunna prata 5-10 minuter om varje funktion då, men det gör vi inte idag. Men ändå, vi väljer den rätta elektrolysöranläggningen för projektet vi jobbar med. Och när den här gasen då har skapats så måste den ju hanteras. Och det är ju, kan man säga, den svaga delen med vätgas. Den behöver så ruskigt mycket plats. Den brer ju ut sig om man uttrycker sig billigt då. Och den måste ju då komprimeras för att bli hanterbar.
Och det finns olika teknologier. Det kan vara mekanisk komprimering, elektrokemisk komprimering. Och ja, det finns fler metoder, men vi väljer ju det som är lämpligast för ett pågående projekt. Och vi kan väl säga för närvarande så är komprimering, gas med högt tryck är det vanligaste vi gör. Och med mekaniska kompressorer. När den då har komprimerats, det är inte bara komprimerats, då ska den ju här lagras. För det är ju så att det är ju det vi måste göra. Den här förnybara energin som man har lite svårt att styra, måste man ju fånga in och lagra den och plocka fram den då behovet framkallas. Och då görs ju det i olika typer av vätgaslagring. Det kan vara i det vanligaste är fortfarande under högt tryck i gasform. Det kan vara i vätskeform när den kyls ner till 250, strax under 250 grader minus. Och den kan ju lagras i sådana här metallhydrider. Alltså man får vätgasen till att förena sig med metall. Och får ju då en annan sorts lagring. Och återigen, vi väljer det som passar bäst för uppdraget. Nu har vi vår vätgas från solen, vinden, är nu infångad och ligger i en cylinder. Och sedan ska den ju användas vid något tillfälle. Och då behövs ju bränslecellstekniken då. Och där finns ju då, och det är bränslecellstekniken, det är alltså då helt enkelt den så kallade PEM-versionen då, den som används i bland annat fordon. Och det är vanligaste idag. PEM-teknik, där väljer vi en lämplig bränslecell för uppdraget vi har. Sen har vi ju batteriteknik. Vi måste ha batterier med i de här systemen. Så det är ingenting vi kan undvara, utan de är väldigt nyttiga och oumbärliga i vissa situationer. Så att där väljer vi också då spetsteknologin vad det gäller batterier. Det är det de här sju taggarna menar på, att vi är längst ut i spetsen och väljer det bästa för tillfället. Och sen ska ju all den här förnybara energin som då hanterats och behandlats och kommer ut via bränsleceller och batterier även bli användbar. Antingen driva elmotorer i fordon, båtar eller något annat, eller leverera energi till stationära anläggningar, fastigheter till exempel. Så här har vi sju spretiga teknologier som alla pekar åt varsitt håll. Och där kommer då Nilsson Energy in, och det är en av våra det är kärnan till Nilsson Energy, och det är ju då här att vi har ett system som styr alla dessa enheterna, och det gör vi genom att vi är ute i spetsen, ni ser här, vi håller koll på alla de här tekniksystemen. Vi är längst fram i spetsen och vi även talar med vissa av leverantörerna och får dem till att förstå vad vi behöver, så att vi styr alla de här sju teknologierna och får precis den funktionen vi vill för att leverera, fånga in och leverera energi. Så det är lite vad vi gör, RE8760 som våra system heter, och det ska jag visa er sen här. Och med just det här är alltså då basen till decentraliserade energisystem. Vi gör inte de stora typ hybrid och sånt, utan vi gör de små decentraliserade systemen som ett komplement till de stora näten och systemen som finns. Det är ju som ett kit, kan vi säga. Vi jämnar ut ojämnheterna som ett spackel. Man ser till att det blir jämnt och fint, och det blir det alltså i nätet då. Vi både fyller dalar och vi kapar toppar. Och med hjälp av det så skapar vi ju då energi till verksamheten då i närområdet. Energi till stödtjänster för nätet håller vi just på med. Vi har energi för mobilitet, självklart då, den här vätgasen. Och sedan då energi till reservkraft. Så vätgasen kan användas till alla typer av insatser. Det är inte helt 100%, det ersätter inte allt, men det är en väldigt seriös leverantör av energi. Och det enda som går åt, eller de enda ingredienserna, det är ju förnybar energi, sol, vind och så är det vatten. Något annat behövs inte.
Och som sagt då, det är vårt system, Nilsson Energy, RE8760, det betyder någonting. RE står för Renewable Energy då, det är det vi jobbar med, och 8760 står för årets alla timmar. Så vi kan leverera förnybar energi årets alla timmar, och det är det jag gör. Grunden till allt till Nilsson Energy kom från det egna huset som blev självförsörjande i mars 2015. Och är nu inne på sitt sjunde år och producerar egen energi för hus och laddning och el. Det är det Nilsson Energy bygger på. Och allt det här gör vi ju för att vi vill hjälpa till att få det här som vi ser. Vi vill alltså ha en levande planet. Ja, det var... Jag stoppar där för 7 minuter är passerat. Tusen tack, Olof. En väldigt bra inblick på hur man kan skapa de här systemen och utnyttja olika teknologier. Mycket intressant. Vi förstår varför du har fått stora ingenjörspriser. Olof, en fråga här. Alltså, vi har många projekt runt om i Sverige med vätgaslösningar. Så att, det är många beslutsfattare från samhället som kommer i kontakt med er. Vad skulle ni önska när det gäller då lagstiftningsutveckling för att främja utbyggnaden av vätgaslösningar? Det man skulle behöva utveckla, det ser vi då när vi gör stationära installationer då i olika konfigurationer. Alltså regelverk, standarder och tillståndsprocesserna skulle behöva utvecklas så att det är lika i hela landet. För idag är varje gång när vi gör ett projekt är det på olika orter, så är det nytt folk, allting börjas om från början igen. Vi kan inte ta med oss något från det senaste projektet, utan allting börjas om. Och kunskapen varierar bland de personerna som då ska ge tillstånd och så vidare. Så det vi behöver, regelverk, standarder och tillståndsprocesser, måste bli en utvecklas i Sverige för att det ska gå undan. Så att de som ska ta besluten vet vad som gäller. Och sen behöver vi ju en ny utbildning inom universitet och högskolor. Alltså vi behöver ju den nya sortens energi. Systemtekniker då som hanterar förnybar energi och gör den användbar. Bra. Tack Hans. Ja. Och då fick Jakob och jag en liten passning som vi gärna tar oss an. Och nu Roland, vill du avsluta? Ja, stort tack för idag. Jag hoppas att ni alla tyckte det var lika spännande som vi här. Vi vill tacka framförallt alla talare och den stora mängden deltagare som har hängt med i 90 minuter här. Vi vill också få berätta att det här spelas in. Det kommer att finnas på vår hemsida och vi kommer kunna titta på det i efterhand och sprida till andra. Nästa seminarium kommer att handla om vätgasen och kapitalet. Hur ser det ut med vätgaset och vilken betydelse har kapitalmarknaderna för vätgasens utveckling och hur resonerar kapitalmarknaders aktörer, och här finns en mängd olika aktörer som har ett stort inflytande och som vi vill lära känna lite bättre och förstå lite mer om. Så varmt välkomna då, det blir den 26 maj. I chatten här kommer ni få en inbjudan så vi kan anmäla sig redan idag. Och vi kommer skicka mejl till alla er som har deltagit och sprida det på andra sätt där man också kan anmäla sig till nästa gång. Men stort tack för idag. Okay. Tack så mycket.